Dag 52. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Saker. I. Klassrummet. Ett prov. Provet. Prov. Proven. Ett prov. Provet. Prov. Proven. En stol. Stolen. Stolar. Stolarna. En stol. Stolen. Stolar. Stolarna. En bänk. Bänken. Bänkar. Bänkarna. En bänk. Bänken. Bänkar. Bänkarna. En penna. Pennan. Pennor. Pennorna. En penna. Pennan. Pennor. Pennorna. Ett fönster. Fönstret. Fönster. Fönstren. Ett fönster. Fönstret. Fönster. Fönstren. Ett ord som slutar på konsonant ser likadana ut i obestämd form i singular och plural. Repetition av ett ord. Ett prov. 2 prov. Ett fönster. 2 fönster. Ett språk. 2 språk. Ett barn. 2 barn. Ett år. 2 år. Ett jobb. 2 jobb. Ett spel. 2 spel. Ett mellanmål. 2 mellanmål. Ett bröd. 2 bröd. Ett glas. 2 glas. Ett kort. 2 kort. Ett klassrum. 2 klassrum. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.